Och med den här pengapåsen blir delar av vägnätet sämre än vad det är idag. Stämmer det? Nej, man kan säga att huvuddelen av vägnätet kommer att klara av att hålla standarden och kommer ha en bra standard. Det vi har sagt i vårt förslag är att vi kommer inte riktigt klara av att hålla hela det lågtrafikerade vägnätet hela planperioden, utan senare delen av planperioden så kan vi riskera att få en försämring på det lägre trafikerade nätet. En annan sak, är det så att tycker du, är du nöjd med det sätt som Arbetsförmedlingen har köpt konsulttjänster på? Ja, inte.